Tester där cirka 900 000 ton livsmedelsprodukter av god kvalitet slängs varje år, varav frukt och grönsaker är överrepresenterade. Frukt och grönsaker som inte uppfyller det ideella utseendekravet för konsumenterna slängs trots att det är fullt konsumerbara. Detta är ett stort problem som bidrar till att matsvinnet ökar. Vi tar hand om fula frukter samt grönsaker och omvandlar det till smoothies, där utseendet inte spelar någon roll. Problemet är att grönsaker och frukter som inte ser ut som idealet slängs, vilket bidrar till matsvinnet. Frukt och grönsaker som inte ser perfekta ut blir heller inte konsumerade, då 15-30% redan ratas i produktionsledet. Vi kom fram till en lösning genom att vi ville tillfredsställa de globala målen som handlar om hållbar produktion och konsumtion samt bekämpning av klimatförändringar. Vi tänkte på all frukt som slängs på grund av sitt utseende trots att det är fullt konsumentbara och bestämde oss för att göra något åt detta. Vi har ringt och mejlat till olika förpackningsbolag och livsmedelsbutiker. Detta ledde oss till Tetra Pak som valde att sponsra oss med prototypförpackningar med olika färger på korkarna. Sedan har ICA hjälpt oss med att kunna få fula frukter till att göra vår smoothie på. I vår innovation vill vi påverka ICA-handlarna att minska sitt svinn ytterligare på frukt och grönt. Det är inte rimligt att frukt och grönt produceras och transporteras över halva jordklotet för att vi konsumenter sedan ska rata och slänga frukt och grönt som ser sämre ut än idealet, vilket innebär en stor belastning på miljö. Vi vet inte längre hur en naturlig frukt och grönsak ser ut. Släng inte frukten, drick upp den, flex smoothie.